crammed in there, but we gotta move because they're coming like 30 minutes. Ska vi ta lite grön också? Finns väl alltid någon idiot som säger att jag sitter där. Det ser ut som att vi ska banka då. Fan, mysigt då. My name is Mike. Okay, so I run a marketing agency, which sorry, I'm a little bit hungover. So. Jag vet inte vad som hände med min tröja nere, den svarta märken. Yes, varmt välkommen ska just du vara tillbaka till en helt ny video här på Ungdriven kanalen. Vad gör vi? Vart ska vi? Varför har vi nu tagit oss till Göteborg? Jo, anledningen är så att under den här helgen, ni kommer få följa med under allting egentligen, så kommer vi möta upp både med ADC Academy-studenterna, vi kommer hålla ett event här nere för då studenter som har gått vårt program och även tagit sig längre fram i den resan för att möta upp, snacka entreprenörskap, dela med oss av värde från varandra och lära känna varandra på ett djupare plan. Vi kommer också länka upp med hela ADC Academy-teamet från hela Norden och bara bonda och skapa in lite nytt content till lite nya lanseringar också. Så att ni får följa med på en hel händelspackad, eller säger man, späckad helg. Det är en späckad helg alltså. Det är jäkligt späckat. Det kommer vara intensivt. Det kommer hända mycket roliga saker och ni kommer få träffa många nya människor. Så häng med för inspiration och se en inblick i vår vardag. Sluta. Yep. Jag behöver det. Ja. Gör du det, Samuel? Mm-hmm. Yes. Jens, tackar. What? Jag tror typ man går in, eller vet inte. Odins tak. Jo, men det måste vara typ. Jag skulle bo på post. Nej, vi ska ut nu. André, han har ångrat sig. Ja, det här kan inte vara det. We have reception here. Clarion Connection Odin. Reception. Samuel, nu får du skära på det. Är det här André? Ja. Aldrig sett en så skev. Samuel. Du är så bestämd. Vi har aldrig sett en så skev entré till ett hotell. Det är så fint. Nej. Kan inte skrika. Men jag vill egentligen bara jordgubben. Vill du inte det? I think we are on three. Yeah. This is my... Okay. Nej. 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 What? Ah, okay. Go down again. Åh oh, nej. Det här är kul. Ses snart. Jag åker ner igen då. Yes, sorry för att jag avbryter mitt i videon, men jag har två viktiga saker att säga till dig idag. Nummer ett är, jag har precis lanserat en ny personlig kanal under namnet Samuel Attervall. Här går jag mer specifikt in på mina spetskompetenser såsom digital marknadsföring, digitalt entreprenörskap och värdeskapande. Så kika in länken nere i description eller här uppe så kommer du ta oss rakt till den YouTube-kanalen och en av de första 1000 personerna som följer den här YouTube-kanalen, det vill säga prenumererar,
vinner även ett presentkort på Amazon på 1000 kronor, så ta chansen. Nummer 2. Vi har även Ung och driven communityt nu som har blivit större. Det växer för varje dag som går. Otroligt fina människor inne i communityt just nu som delar värde med varandra. Och så sitter vi även på de här mindset sessionsna varje dag. Vill du checka in mer kring Ung och driven Plus så rekommenderar jag att göra det nu. Du har också en länk till Ung och driven Plus i beskrivningen. Så kika in det, se om det är något för dig, så ses vi där inne. Ha det bäst, fortsätt i vloggen. Hello. Så, det är dag 2. Exakt. Event day. Planen idag, vi ska hålla ett event för Agency Academy med eleverna som vi såg igår. Vi var ute igår, käkade middag, tog några öl. Vissa tog fler öl än andra så att de ligger och sover just nu. Vi är uppe med tuppen, käkat frukost, planerat. Nu ska vi in på ICA, köpa lite mackor till eventet. Fixa lite nötter, snacks. Det som behövs egentligen. Sen ska vi röra oss bort till lokalen. Ni kommer få se hur allting kommer se ut. Vi kommer även spela in i det här eventet. Så vill ni ha tillgång till det, kommentera nedan. Så varför är vi samladshyllan? Åh, jag får panik. Här är frukt. Vill du ha Royal Gala? Ja. Det blir så när man planerar. Eller ja, folk som har följt oss ett tag vet att vi brukar vara ute i tid. Speciellt med våra egna grejer. Jag vill ta lite grön också, finns väl alltid någon idiot som säger att jag är sjukt i röven. Jag blir jättearg också. Clementine sätter. Ja men ta en sån pausa. Små citrus. Ja okay, det är små citrus. Ja men vi måste köpa glas och grejer. Brukar. Mingel, vad är mingel? Det är snabbt. När man går runt och snackar kan man, det är inte svårare så. Det kommer ut en glas. Det kan man göra med kaffe. Okej, men det här är legit. Ja, det blir, jag skiter om jag... Det ser ut som vi ska barnkalas. Fan vad mysigt det är. Det är när jag sa någonting mellan byggena. Exakt. Men... När jag åker till nästa bygge har jag en stund för mig själv. Dags för en risen. Bra korg. Det är så här, vi balanserar ut. Vi tar det absolut bästa och det absolut bästa. Det här är skitbra. Vi sitter och väntar. Rövligt. Ja, jag tror att det här är ungefär det vi behöver. Jag måste ju bara vara nöjda och glada med, eller? Ja. Absolut. Jag tror det i alla fall. Det är wonderful. Och sen vatten och Red Bull och kaffe. Det eller? Finns vatten, Red Bull och kaffe. Kaffe också, vad bra. Vad har vi här idag? Klämrig. Fan. Och så har kvittot. Så mitt kvitto, och det ligger längst ner i. Nice. Varför börjar man när man är i vanlig kassa? Alltså nej. Vad är det längst ner i väska? Alltså det är längst ner i min, jag menar så min, är det där min plånbok? Varför har man det här? Det snackar vi ut nu. Det är så längst. Ja, jag stämmer. Det är mitt framför. Jag tror jag ska bli där. Så där ja. So the presentation will be on that projector. Okay. It's gonna be a little bit crammed in there, but we gotta move because they're coming like 30 minutes. Är ni igång? Så att, nu kör vi. Det blir stressigt här, men vi har fan roddat i våren. Först och främst, vi roddar ett seriöst event. Vi gjorde ett spontant meetup nere i Stockholm, eller uppe i Stockholm tidigare. Men nu försöker vi faktiskt få lite struktur på det. Vi har bjudit in gäster som speakers, vi har tagit in externa gäster, men vi har främst då Agency Academy-studenterna. Och det är mycket att rodda, det är många små saker som man inte tänker på. Men det är sjukt kul att alla är här, alla är drivna, alla fokuserar på att försöka få allting så bra som möjligt så det kommer att bli riktigt bra. Vi får se.
Förhoppningsvis. Vem är det jag vet som ska börja snacka nu då? Det är André. Hur kommer det sig? För att jag kände typ så att jag bara vill läsa igenom min presentation en två gånger till. Så då tar vi André först och sen så fast vi känner lite sådär. Men det är också tråkigt. Jag får bara ta den för laget. Nej, samma. Många ser ju fram emot till att vara med. Så det är kul, det är tråkigt att göra det. Man kan ju köra headline-artisterna först. Så det är bra. Tänk om man skulle köra Martin Garrix vid ett på dagen på samma sätt. Nej, det händer inte. Nej, det är sant. Men det makes sense om. Jag kan göra en liten sån small fuck-up också. Nej, det känns bättre. Men introducera folk, för det är väldigt intressanta människor vi är med. Vi vill snacka med dem. Men det vill köra på engelska. Så, Mike, who are you? You're speaking English? Hey, my name is Mike. Next one. My name is Mike. We're here at the Agency Academy meetup, which is a lot of fun. Get to meet Samuel for the first time. Haven't seen him in a couple of years. Never met him. And we're just meeting up. I've heard rumors of some guest speakers coming. Okay, so I run a marketing agency, which... I'm a little bit hangover, so... So yeah, I run a marketing agency like everyone else. That's it, that's what I do. Yeah. I'll just that, say that. That and tequila. Yeah, that and tequila. Yeah. Alright, my name is Lawrence Langley. I work in Agency Academy and I have my own agency as well. We run ads and email marketing for e-commerce stores all around the world. I'm 20 and I live in Denmark. And yeah, today I'm here to talk about discipline and self-improvements. And going over the four most important pillars you can use to really become the better version of yourself. He's giving you spot on. Oh, thank you, thank you. I'm born for the camera. For once, I'm giving you a compliment. Thank you, I was born for the camera. Danish for once. Just take it. I was born for the camera. Am I supposed to look at you into the camera? Here. Into the camera? Yeah. Yes, my name is Eldon. I'm 23 years old. And I'm here actually with my partner, Mike. We operate a marketing agency called Creator. And we've been doing that for about a year now. And yeah, it's pretty cool to meet the guys finally, meeting Andre, Peter, Lawrence, and everyone else. It's quite an amazing journey. Ah, cool. It's not as good as mine, right? It was great. Han är mest känd för Peter André Takeover. Ja, Peter André Takeover. Vi vet att det är en favoritdel i det hela. Så vi bara fortsätter göra vårt jobb och introducera människor. Exakt. Vet, alltså när man har 50-60 människor, då det jag ser framför mig, det är liksom en siffra. Men när man träffar 50-60 människor, alla med energi, alla med driv, det är en helt annan jäkla känsla. Än så länge har det börjat magiskt. Det kommer nog bli magiskt dag och bra med massa synergier och härlig energi. Men det är mycket människor. Så att det är mycket att hålla koll på. Jävligt kul då. Och om några minuter kommer jag att börja igång med alla föreläsningar. Så stay with us. Spännande! Allt, man börjar bli lite trött, så att snart är det dags att vara iväg och käka lite lunch. Hata vilken jäkla dag jag har. Sjukt inspirerande gästföreläsare. Bra gjort av hela Agency Academy-teamet att hålla det här eventet också. Och stort tack till alla som dök upp. Tittade på det här efterhand. Ni är otroligt uppskattade och hoppas verkligen att ni fick mer värde från det här eventet. Så att jag tror faktiskt att vi kommer att avsluta här och nu. På grund av att vi ska åka och käka middag. Sen ska vi ut och fira lite också. För dels fira framgångarna men även fira med studenterna. Så att, stort tack för att du kikade på det här. Vill ha mer sådana uppdateringar från event, uppdateringar i livet, företagen, vad vi håller på med. Kommentera gärna nedan. Uppskattar du det vi gör, prenumerera, lämna like. Vi ses snart. Ha det bäst.